Var ingen sak. Det fixar du Roger. Man får en plats. Nej, men jag tar inte. Man får en plats i munnen. Ja, det är konstigt. Kan inte ta han. Man får en plats i munnen. Hon kollar att han får plats i munnen. Han är jätteduktig på det. Då skulle jag inte få så mycket plats. Och han får. Men har han tänder? Nej, det kan han. Vad sitter själva magen och hur långt ner ska den om man säger? Halvvägs eller? Det är typ. Ger man han en till så blir väl en där och en där. Kan de äta två? Ja. Jag står på kajten där. Det är också det där att när han väl har ätit att han inte ska hugga efter en till och försöka vänja någon där lite. För en dag så har man bara en och så tror han att han ska få en till. Hugger den i fingret istället. Äter jag nytt. Han måste ha plattat ut musen något jävligt. Feminna nosen måste ju vara där bak någonstans nu. Och så jävla fina. Han svamp framåt. Du kan jobba lite med att ta tag i någonting. Men det äter de svamp. Du kan inte ha med det. Akta dig igen. Men varför till magen? Vad gör han det? Han har ångestköttet. Men han har lite olika färger. Han är snart tjock. Han har en sån plats i munnen mycket. Nej. Mycket bra. Krummat det sig lite. Det måste ju vara påfrestande här liksom. Ja, nu är han snart inne vet du. Han är lite arg. Den var rätt stor den. Mamma, han ser så arg. Ja, titta. Så det finns. Men då kanske så han är ormmås eller något som passar fast. Han är så. Nu. Janne. Har du barnfångar? Inte mycket fjäll här. Mm.